på han gick på finish alltså. Alltså jag var inte alls med på den här actionen, alltså jag har ingen aning om vad som hände alltså. Typ inte jag. Helt förvirrad jag. Alltså. Ja, vi ska bara luta lite, vi kommer sen. Ja, bara lite. Gör det. Jag tackar för mitt hus. Är bra pipsvängen alltså. Din lille jävel. Stick med dig. Mods. Ta bort beret. Den skiter vi. Så gör vi. Hittar ni något smarrigt eller? Jag har inte låg en så länge som är något hyfsat. Tomte som har gått och snott alla kistor alltså. Nej, Jonas! Stick! Jo! Get the fuck out of my way, dude. Nej, det var inget viktigt alltså. Du får. Vi rör oss lite mot saltögon. Det stämmer inte, Citrus. Han är mod hos mig. Men inte sponsor. Det var så pissig nu. Alltså melonen, bara gör det. Bara gå och vila med den. Jag har scratch. Okej. Okay. Tjena tata piñata! Bara rulla dig. Jag är sån som alltid blir rädd typ när jag inte har shield på mig typ. Det är typ jag, fast jag är rädd när jag inte har en sniper alltså. Minus, minus. Jag har inte ens en AR, så gnäller en slurp. Nej, det har inte heller. Du hade väl bursten? Nej. Sniper! Jag tar inte upp burst. Burst är tung alltså, i alla fall om det är inte blå alltså. Nej, det är det bästa som finns alltså. Nej, alltså en burst i ansiktet så är du skickad i månen alltså. Ja, lite så men. Nej. Men ibland så missar du allting också, det är inte lika. Eller hur? Where is the body, people? Folk är salty. Han är ingen sköld. Ovanför, ovanför! Broken, broken, broken! Okej. Okay. Pusha den här. Jag pushar broken. En knockad. En knockad. Jag söker kill till den här, eller? Det kallas för att hjälpa till. Nej, vi var inte hjälpa till där. Oh, wow, wow, inne i wow, då är det lugnt, mannen. Jag nejdar honom alltså. Smaka mina nejdbryder. Lyra, alltså, garanterat. Ja, här kommer det. Alltså, just! Lägg av! Bra, jag gjorde typ allt på han. Jag har nog med, jag har nog med, jag har nog med. Face! Tack så jättemycket för din sida! Ja, han är på taket! Jag är längst ner. Han är ett HP! Vars roommates? Alltså, hur många roommates har han alltså? Jag letar. Hittar ingen rolig. Flippers! Tack så jättemycket för din sida också. Kung är det! Hallå Victor! Lite ammo kan du få. Det var heavy kanske. Ja, lite heavy fast. Hörru du, mutarn. Mutarn mycket. Ja, eller hur, mutarn! Ska du ha minus jobbar, eller? Alltså. Ja, jag tar gärna minus. Det är det enda, han mutar sig själv, han lyssnar inte heller, så det är såhär, ja. Jaws, mutar micken dank alltså. Jag pratar ju! Vad tar vi vägen då? Jag vet inte, jag bara tittar lite, jag har skott från Dusty. Då
Och då har vi mot Dustin. Dustin! Riftar. Är det bara ner eller? Ja, jag ser honom nere långt 15 på andra sidan. Ser om jag kan få till någon sniper. Vad såg du då typ? 15 på andra sidan, längst bort till höger när vi tittar mot dem. Mot oss. Nere i skogen eller? Ja, precis. Vi ser den nya snipern har inte kommit än. Jag ser dem, de är inne i nu. Stämmer in ut. I Dusty. Jag kommer ju att hålla så. En är taggad med sniper. Alltså. De pushar nu, de kommer taget. Yep, yep. Kasta grenades. Han knockar där uppe på taket. Jag nedar sönder han alltså. Vet inte. Jag också. Kolla nu, han kommer smaka. Oh shit! Ser vi inte var hans polare är någonstans? Han bouncer iväg. Nere på marken. Ja, oh, de bouncer. Den är nere på marken. Kommer fler, pricka 90. En till skål. Var kommer den skålen då? Från 330. En snubbe här. Jag tar ett medkit så länge. Han kommer upp mot taket nu. Han har byggt in sig. Ja. Jag spelar samtidigt. Han bygger sig, han är ute. Under mig typ. Han kommer här. Han är inne i andra. Ja. Nej, han springer nu. Ja, det gör han. Prickar han 90? Nice. Fint. Han knockar i alla fall. Han spolar nice. Längre ner i skogen. Ja, det var några till. De är två. Vänta lite bara. Wow, dude. Ja, jag behöver hjälp alltså. En till knockar. Kommer en pusha här. En big fight man. En till knockad. Alltså den här den ger mig... Han är högt uppe. Där är han. Jag är ganska låg fortfarande. Ja. Ner till marken. Han gick på finish där alltså. Alltså jag var inte alls med på den här actionen, alltså jag har ingen aning om vad som hände alltså. Nej, typ inte jag. Helt förvirrad det alltså. Ja, vi ska bara luta lite, vi kommer då. Ja, bara lite. Gör det. Tjena Armin. Vill bli tjena Colin. Call me daddy. Hello daddy. Hallå Bamse, förlåt. Det är inte lätt att hålla koll på allt. Jag var lite förvirrad den här fighten med. Alltså. Jag var jätteförvirrad. Jag har du har droppat dem här. Ja, nu har jag inte. Aj! Oh, jag behöver minis. Här ligger minis och stycken. Ja, Starman! Oh shit. Här går långsamt eller inte. Ja, det borde vi hinna. Lät lite överdrivet. Starman! Och så går det skitsakta. Någon som har lite mats, eller? Ja, 600. Jag också. Attan, bananer. Bananer? Alltså, vad kör ni helst? SMG eller drumgun? Jag gillar drum, alltså. SMG alltså. Alltså ha drumgunnen som en SMG också är helt jävla underbart. Ja, lite så. 255, shots. Och så är du utanför stormen. Ja, vi kan pika lite.
Och sen springer till oss. Ja, alla har väl snipes antar jag. Ja. Yeah, finally. En lång pot, eller? Rädd längre alltså. Nej, man ser dem härifrån. Men tror de har dött någon? Nej, jag ser inte om det är ganska onödigt faktiskt. En jäkla massa byggnader här. Två kom ner från berget, över de du sköt på va? Ja, han sköt på mig nu. Det kommer någon från sidan. Jag prickade 90. En är knockad. Ja, du tog annars, han är lille akrat. Ser en till som snipar långt ifrån. Han är taggad, hur är det inte HS? Det kommer... De springer runt oss tror jag. Jag tror att det kommer folk här nere ifrån. Du borde chilla lite och dra in i zonen eller något. Jag tror det kommer folk från South med. Ja, jag kan plocka minis här alltså. Fansar och bara dra hit. Ja, jag står och chillar med en snubbe. Jag vet inte vad han på med. Ska bara kolla så de inte ressar han här bakom. Skämtar du med mig att han missar? Fan tog de vägen? Jag kan få south någonstans. Jag kommer till dig. Jag knockar. En till knockad. Jag finishar nice. Så jag får looten. Någon bakom mig. Jag finishar det här borta också. Det är south. En till knockad. Eller död rätt jag säger. Jag tar en grey launcher jag... istället för AR. Vi rör oss in mot zonen. Bara ja, det tycker jag. Det är folk rockets, i south. Jag tar dem. Eller ge mig. Jag har 8 rockets på mig. Nice. Det är nog det jag behöver. Jag har 8 rockets på mig. Jag har mats och skott så det bara heter duga. Mm, ja, jag också nu alltså. Det var ett nice big fight där ändå. Vi kommer att mätas upp med folk till höger om Saf. Ja, jag såg också att det var folk längre. Tack David! Tjena Fortnite sparkas, gör inte reklam så är du snäll. Tjena Rasmus! Eller reklam är det inte, men sälj inte något och försök inte fråga efter något. Jag ser dem. De är bakom broken då. Ja, de springer. De är inne i broken. Nej, de är utanför. En var inne. En taggat på gången. Nog är 150 typ. En är vid huset. Kan vi försöka pusha lite typ. Träffade han vid huset. Ja, de är splittade så att... Ja. Jag ser han i huset. Han knockade huset. Nice. Han är knockad. Nej, ja, han lever här. Woho! Vilken snipe, boys! Woho! Det är de sista. Yeah. Easy peasy, lemon squeezy. Little wheezy. Carry. It's not that good easy. Kill still.